Ja, men hej på er och välkomna ut i skogen. Det här är miniserien Wild Scandi som jag gör i samarbete med History Channel. Inspirerad av de två populära tv-serierna Alone Frozen och Mountain Men. Och i det här avsnittet så tänkte jag att ni skulle få hänga med mig ut i skogen och sova under bar himmel. Att sova under bar himmel är en av de enklaste och härligaste friluftsaktiviteterna som jag vet i alla fall. Även om jag inte gör det så ofta nu för tiden, så när jag väl gör det så känner jag verkligen att jag kommer närmare naturen än när jag ligger i tält till exempel. Och nu befinner vi oss i ett ganska öppet landskap här. Mycket myr här, med gles skog. Men även små öar med gammelskog och kullar med lite tätare skog här. Det är ett ganska tacksamt landskap faktiskt att övernatta i. Här kan man få skydd av skogen men samtidigt då ha den här fina överblicken över landskapet som är extra trevligt när man sover under bar himmel. Så att tanken är att vi ska leta upp en bra sovplats här. Kanske kan vi bjuda på lite tips kring övernattning på vintern. Nu kör vi. Ska vi se här. Det börjar se riktigt fint ut. En tilltagande vind från nordväst här. Så att, jag ska försöka hitta ett ställe som är i lä till att börja med. Men jag vill ju samtidigt ha lite kvällssol här. Så vi får se. Jag ska runda ett skogsparti här. Får vi se om det blåser mindre på andra sidan här. Det är riktigt fint här i skogskanten. Här finns det många bra ställen kan jag säga. Mycket spår. Mycket djurspår också i det här. Och där. Ganska stora tassavtryck. En av de sakerna jag gillar med vinterturer. Att man kan följa djurspår så här i skogslandet. Det är riktigt spännande. Under barmarkssäsongen så ser man inte så mycket spår. Men på vintern när det är orörd snö så här så förstår man ju att det är en hel del djur som rör sig i området. Det är kul. Det här blir perfekt. Här har jag skydd mot vinden, skogen här. Och samtidigt har jag utsikten här mot kvällssolen här. Det är bra. Blåser lite grann gör det, men det är lite av en kompromiss där. Man vill ju bort från vinden helt egentligen, men då skulle jag behöva söka mig längre in i skogen här. Men då förlorar jag den här fina utsikten. Det här är bra. Jag kommer säkert mojna sen också. Och skulle det börja blåsa här så kan jag ju bygga upp en vindmur av snö också. Nu fixar vi till den här platsen. Trampa till lite snö.